Hey, här den är. Den är. Beef jerky. What the fuck? Ja, det är gött. Ser ut som byxor. Nu är det natt, så nu går vi ner i gruvan. Frågan är, klarar du dig dit bort? Det gör du antagligen inte, va? Vänta, vem snackar vi om nu? Evelyn. Men. Evelyn. Ja, om du skulle hämta sängar, så tänkte jag. Ah, nej, inte nu när det är natt. Hey, by the way, beef jerky. Beef jerky. Nej, det ska jag göra. Nej, det är beef jerky. Det var så. Hej, så är du där? Ja, jag sover. Jag har mer beef jerky i här ifall man behöver. Shimmerite, ska kolla vad man kan göra med det. Man kan göra en essence conduit. Vad det nu är. Mana battery. Det var en sak jag såg att man kunde göra här. Man kan konvertera levlar till energi så att du kan styra maskiner och grejer via levlarna då. Mm. Awesome. Det är skumt. Ja, fast det är också awesome. Vi kan också göra particle emitter, everstone, shimmerite block, illusion block, magic tech, infused, shimmerite. Nej, det var inte så mycket man kunde göra det, eller inte någonting jag vet som är bra just nu. Mm. Är det någon som vill ha typ iron pickaxe och grejer så finns det här nu. Oh, nice. Eller ja, det finns inte, jag måste göra det, men... Men gör det åt mig då. Ska jag göra en åt dig? Ja, tack gärna. Här! Tack! Jag tog inte ut den, nej. Det var rart av dig. Rart! Rart. Jag tänkte så direkt på det. Jag bara, rart! Det var lite det hållet det var. Jo, där var det. Okej. Vi går ner i gruvan. Tänk på att creepen, den elektroniska creepen är där. Ja, men det är lugnt. Nu har jag armor och... Nej, han är inte här längre. Han kommer när du minst anar. Det lär han göra dock. Jag har asmycket salt. Okej, det vi vet nu i alla fall är att creepers kastar grejer på en. Ja, det beror på hur mycket liv de har. Det verkar så. Har de mer liv, desto farligare är de. Ja, okej. De kanske har olika levlar grejer. Ja, fast... Det ser man inte. Man får ju fan hålla dem på. Liksom. Jag verkligen hoppas att det här modet har ett mod som gör att man kan levela upp så här digging och grejer så att det går snabbare. Jag tvivlar på det, men... Jag tvivlar också på det. Jag älskar när det är sådana grejer. Ja. Det finns ju massor grejer här, typ i armor och grejer, så kan du lägga på massor grejer. Så det kanske finns saker du kan lägga på så du diggar snabbare så här grejer. Mm. Jag tar och bara gör den här vägen så att vi kan fortsätta gräva ner. Ja. Yeah. Genom att bara ignorera alla andra grejer. Fortsätta gräva. Ignorera. Ignorera. Oh, nu gjorde jag det igen. Vad gjorde du? Här, jag tog bort ett block och då small det och blev en stor grop här uppe. Men alltså det finns inte. Aj. Förlåt, jag slog dig. Tack, jag slog dig. Ja, men okej, Marcus, hur bildades den här då? Det här hålet här uppe av att jag tog bort ett kolblock. What? Ja, det blev ett stort rum här. Det bara puff, försvann det. Nej, men det har varit så här tiden. What? Jag vet inte, okej? Okay? Men det kan inte alls ha varit. Jag kan inte förklara saker i den här världen. Du ljuger. Vad är det, du vill döda? Hjälp mig, pojkar. Men... Kom ett ljud. Ja, varför är det en massa här spelljud? Det är så här, jag tog upp ett hjärta förut och grejer. Och det var så här Zelda-ljud när man tog upp hjärtan och grejer. Mm. Marcus, det här spelet skrämmer mig. Det skrämmer mig hur mycket som helst. Jag har... Läskigt alltså. Men jag har inte stött på någonting sånt. Ja, och nu försvann också min pickaxe. På grund av det. What? Alltså du bara typ hallucinerar helt här. Nej! Alltså det är inga jävla... Det här är inga halvfina handfingar. Ingen har sett att det händer. Du kommer märka det snart. Jag har inte märkt någonting, jag bara hugger helt normalt. Någon gång, testa att ta bort liksom kol, om du ser någon gång. Du kommer märka att det kommer sprängas typ. Och så kommer liksom, det bara försvinna. Alltså, det här, nej. Marcus. Ja? Jag kommer drömma mardröm om det här. Så döp den här serien till något hemskt, alltså, för det här är inte bra. Alltså. Det är ju Mad Pack. Ja, det är... Jag måste sluta säga så. Mad Pack. Oh shit! Wow!
jävla Ender Grace. Nej, det är inte. Men ändå. Hej! Han lämnar en enchantad silveryxa. Eller en ironyxa då, för silver finns ju i det här modpaketet. Ja. Okej, då vet jag att det här är en sån. Kom ut. Kom ut, me bro. Så, det har inte alls varit så hela tiden. Är det någon annan som dödar sådana just nu? Nej. What? When you sent me... Ja, han lämnar mig en sån här manabar. Så att jag började levela upp direkt. Så här ender eller så här fishes är asbra. Wow! What shit, vad är det? Ah! Var det du som huggde det här? Jag tror det kom så här. Ja, men det, ja, det kom la till och med, eller? Eller kom det till silverfisher i det du huggde? Nej. Nej, för att det är ett steg under och det skulle komma. Oh, vad är det för sten? Kolla. Ja, men det är essence. Är det farliga saker? Det är farliga grejer. Nej, det är... Det är så här saker som Jakob har för att spana grejer, vet. Kolla, end tear där nere. Vänta, gör ingenting nu. Måste bara jag är inte dum nu, Dan. Kolla. Trrr. Kan vi hugga där? Ja, det kan vi. Essence där nere. Jag kastar bort en buske. Ah shit, det regnar in vatten. Ja, det blir så ibland. För det regnar så mycket. Ja, jag hoppas att det händer dig, det som händer mig snart. Kommer aldrig hända där. Alltså, du bara drömmer madrömmar. Ja. Ah wow. Shit, det regnar in ännu mer vatten. Oh, ser du fisk? Koppar. Marcus, fiskar. Oh shit, den är ju mot mig, fan! Men alltså, silverfishes, de lämnar asgrymma grejer. De lämnar alltså silver, den ena gav mig en yxa som var enchantad. Hur kan det fortfarande regna ifrån? Så bra. Du hade inte täckt dig för. De är bara mardrömmar. Nej, men jag drömmer mardrömmar. Och det kommer ju komma det här tiden, så det är lika bra att vi gräver ett annat håll. Så, nu täppte jag igen allting. Okay. Var det Evelyn någonstans? Jag vet inte. Är du nere i gruvan? Ja. Där åt någonstans. Ska vi gräva alla tillsammans eller så att du blir säkrare? Ja, och då får ni se. Då får ni se när det kommer hända en sån här onaturlig sak också. Då ska vi se. Ja. Fast du drömmer bara när man har drömmen. Du. Evelyn? Man hugger ett block och så försvinner ett många block och så går pickaxen sönder. Nej. Nej, det händer inte. Det är bara att du sitter och mardrömmar. Alltså, du låter verkligen som en sån farsa som bara, nej, det finns inga spöken i garderoben. Nej, det finns inga spöken i garderoben, okej? Nej, okej, vi fortsätter göra. Det finns block som går sönder när man petar på dem med en pickaxe. Men vad tog ni i vägen nu då? Vi gick ner, va? Rakt ner. Rakt ner? Ja, bara liksom vanliga vägen. Vad är du någonstans? Du gick tillbaka där du var. Ja, men ni bara gick ner. Då började jag gå upp. Och så bara, var det ner? Men ni gick upp ju. Nej, vi gick ner. Bara rakt ner. Där. Det är liksom bara fortsättning på vägen. Okej. Okay. Danne, du är head chief of commander. Jag har ingen aning vad det betyder. Det är verkligen inte. Head chief of commander. Låt Marcus gå först så att han får se när det händer. Det kommer aldrig hända, Danne. Käft. Det var du som drömmer illusion. Uranium. Här fanns det första grottan. Åh, här finns någonting. Där lyser ett block. Det var lysande. Väldigt lysande plan. Ja, du vet, det är lysande. Nu går vi hit. Är det du som är där? Och du drog ner i gruvan. Jag är död. Tror man har haft så 1000 HP, då hade han kastat atom. Men sådana där block har jag huggit. Sådana där lysande block. Har du huggit sådana? Ja. Vad heter de? De heter Power Ore. Där är han! Shit, där är han! Critical! Yeah, okej. Okay. Vi behöver den här iron. Ni behöver vad då? Det här ironet. Ja, jag har högg också iron. Jag har 6 stycken.
Iron är fan jävligt viktigt. Åh, fasen. Den är, det är bara illusion. Oh shit! Ett jävla barn! Är det illusioner, Marcus? Ja, kolla, ett hjärta. Han gav mig ett hjärta, nu har jag fullt liv. Men vad fan? Och du tog min Iron Ore. Skitsamma, det är ju bättre än det. Vad illusioner, Marcus? Det händer inte. Oh shit, ett jävla creeper jävel. Au! Ah, den förflyttar sig, teleporterar sig, akta. What? Teleportera dig? Ja. Creeper! Nej! Oh. That's all. Vad var det? Det var sånt ljud igen. Jag vet. Vad är det som händer när det händer så? Hur fan, det här är Mad Pack. Det här är Mad Pack. Ja, alltså vi kommer gå mad. Det här Mad Packet. Vänta, skydda mig. Jag ska kolla, jag tror inte jag har någon ljud på. Det är bara sjukt. Ah shit, Mad Pack. Hej, till och med den här fladdermusen släppte en claw. Ja. Claw. Where's my claw? Det här då, vad fan är det här? Saltår. Åh, creeper. Vi tar den bara. Bara dömer du. Jag dör den. Ja. Yeah. Han var en normal creeper, han var inte en sån creeper som bara... Ja, alltså, de där onormala freak creepersna, de liksom, de teleporterar sig, sen så blir man en atombomb. Sylern, the misunderstood, was pricked to death. Han var så misunderstood att han var pricked to death. Oh, Peter Gubben menar. Kolla, vi går redan med. Jag kommer så här och censurera asmycket i den här serien för att alla så här kommer gå mental. Ja, men då behöver du inte censurera. Hej, har någon lagt sten här i en perfekt cirkel? Nej. Nej, det är bara illusioner, Marcus. Jag kan hugga bort det med sten så att... det är silverfish! Åh, hey, hjärta! Han lämnar en påse med mana. Det är silverfisken är under dig, Evelin. Det ligger ett hjärta där. Hela det här stenklossen här är silverfish. Okej. Okay. Är det massa silverfish här nu? Kolla här. Chicory 4 tried to swim in lava. Okej. Okay. Jävla silver. Jag har silver också. Och shit, det är en silverfish spawner. Döda den. Fast, jag ska verkligen göra det. Den kan ju släppa bra... Oh, diamant. Oh, diamant. Jag tar sen en block och ni dödar dem. Nej, de dödar oss. Oh shit, de är fler! What? Vad fan händer? De är återvärd, oh shit, ni slår mig och grejer nu. Gå inte in i mig då! Ey, jag... De droppar pants. Marcus, de har många pants. Hjälp mig! Vad fan är du där nu? Vi kan inte komma dit. Hjälp mig! Drut. Det är en blå slime efter mig. Kolla, han droppar en pickaxe. En helt sproilans ny pickaxe. Fan vad så. Vänta, hugg inte. Jag måste göra mig lite säker. Biffar. Visst komma hit. Hjälp mig. Alltså. Ja men alltså, man kommer inte upp sen. Jo, det finns block. Man kan bygga upp sig. Jaha, just det. Ja, just det. Man kan ju bygga sig här. Det är Minecraft. Man kan bygga. Jaha. Jag tog diamanten. Ja. Okej, jag tog diamanten i alla fall. Jag hugger ner här. Var det du var? Nej, jag tror att vi måste dra upp nu typ. Ja. Oj, det kommer en till silverfish. I'm a kill, yeah. Ja, det kommer. Oj, vad är det här för? Här är massa ores, kolla. Åh, vad är det? Vi måste ta med oss ett exempel. Vi kan inte ta sönder det. Jo. Ja, inte med. Okej, jag hade bara sten. Power och sånt. Var det silverfisk här? Jag fick en silverfisk. What? Nej. Du kan ju väl ta upp den. Jag fick trophy. Jag fick iron byxor. Kolla, vad är det för någonting? Kolla, jag fick en liten... Ja, jag fick en liten staty av en silverfisk att hoppa på väggen. What the fuck? Awesome! Akta, det är min. Du får lägga dig i ett rum sen. Ja. För att vi kommer ju bo i ett hotell med massa rum. Och så ska vi ha sex på alla vi har dödat så här. Ja, för fan vad grymt.
Okej, vi drar tillbaka. Vi drar upp nu. Ja. Vi har vad vi behöver. Essence. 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 Det här var värsta grottan i världen. Det är så här terror. Det är teleporterande creepers som smäller atombomber och allt möjligt. Vad kommer från här? Folk börjar se illusioner. Evelyn, kommer du ut? Jag kommer. Alltså, han som gjorde det här moddet, han måste... Nej, gud. Eller ja, han. Han som la ihop de här 142 modden måste ha varit helt galen. Man måste vara galen om man lägger ihop 142 mod. Ja. Han måste ha varit helt mad. Liksom, han köpte sig madpack bara för att han var så jäkla mad. Okej. Mycket onödigt grejs här. Kan man liksom... välja en checkpoint just här. Checkpoint. Ja, kan jag sätta en checkpoint där? Ja, där, marker. Vi ska se, första hus. För att vi kanske behöver gå tillbaka hit sen. Group. Group 1. Marker X, marker Y. Marker Z. Okej, så. Nu har jag suttit en marker här, så nu... nu kan jag se att det är en marker. Jag ska kolla. Ja, fungerar inte. Okej, det andra sidan där, det är exakt likadant slott. Fast det ser fredligt ut. Jag ser det som vårt mål att hitta ett slott som är fredligt. Det börjar bli natt igen nu, va? Har vi sängar? Ska vi hämta sängar från andra? Nej, vi ska hämta sängar. Alltså, vi gör det snabbt, va? Shit, öppna. Jag kanske borde lägga av mina grejer först. Spring du hämta. Eller jag kanske inte behöver. Om ni går och hämtar varsin säng så behöver inte jag. Alltså du tänker ta den som finns där. Jag sover den först här. Danne, ska du gå? Ska jag gå? Ja, hämta en säng i ett annat sånt hus. Fast måste alla ha olika sängar? Ja, alltså vi måste ha ifall vi ska få bort natten. Jaha. Det finns ett sånt hus. Vilket hus sprang du till, Evelyn? Jag sprang nog till det första, tror jag. Till det första. Jag sprang nog bort och jag hittade ägg. Blå slime. Håll han på. Jag vet. Blå slime hade jag också. Men nu är mitt i natten. Vi borde inte springa omkring här. Nej, men vi borde ju springa omkring för att få en säng så att vi kan sova mitt i. Kan vi bygga en säng? Har vi iron? Eller jag menar trä och får? Får finns, men... jag tänker, har vi någon slags ull? Jag bor här i natt. Så vad är det som låter? Det är en slime här som står och hoppar mot våra fönster. Ska vi ta den? Vågar du? Som upp... Men fan! Öppnar de dörrarna själva eller va? Jävla spad. Men han kom upp ur grottan. Jag tar och lägger i iron. I tog på ett slag. Han har ett HP, Marcus. Ja, men jag slog han genom fönstret några gånger på natten. Oh! Jävla atombomber! Vad är det? Jag förstörde min röst där. Den sprängde min röst. Det är obehagligt. Vi har tre diamanter. Vad ska vi göra med dem? Kan man klona diamanter? Ska vi se? Jag har en till diamant. Vi kan grinda diamanter. Vi kan göra diamant till armor. Vi kan göra diamant till... vad fan är det där? Diamond Sith. Ja, man kan göra så här döden grej. Nej, det finns istället för golden apple så finns det diamond apple. Det finns luggage. Kan ha. Crown, en krona som man kan dra. Kan crafta en nether star. Crystal pillar. Wow! Diamond big sword kan man göra. Jäklar vad grymt. Det kan göra så extra stort svär. Mm. Och spear, eller spear, eller vad säger man, spear? Okej. Okay. Ja. Du kan göra en mecha golem. Mecha golem? En golem som du själv sitter i och styr. Ja, Iron Man, för fan. Ja, oh, det är det. Det ser ut som det. Heavy diamond plate. Du kan säga arm, vanlig armor som är asmycket grymare vanlig. Jäklar, vad grymt.
Man kan klona det avante med massa lapis lazuli. Det är inte det mest bra. Vi tar trycker på den på recept för att laga den här. Vi kan få diamond av det, vi kan få diamond av diamond essence, vi kan få diamond av minium stone och guld. Vi kan få... Hey, om man hugger nether diamond ore så kan man få 4 diamonds av Agrilla. Mm. Okej, vad ska vi göra nu då? Eller vad ska vi gå näst? Jag tycker vi tar och kollar det här slottet och ser om det är onda personer i det. Det märker vi ju rätt fort. Ja, det lär vi märka rätt fort. Så vi kan lika gärna gå dit och kolla. Ska vi se, jag ska bara lägga av med lite grejer. Typ salt och lite silver. Hjärtan och monster. Jag tänkte även om det är onda personer så tänkte jag om det finns något sätt som man kan göra dem goda. Ja, just det. Du tänker så. Alltså att man kan bli frändliga med dem på något vis. Är du här nu? Var är du nu? Ja, jag går mot slottet. Ja, där är du. Okej. Jag är en kossa. Mm. Och det var lättare att dö nu. Mm. Jag vet inte om vi borde göra diamond sword. Jag är en massa kossar. Borde egentligen ta allihopa. Ja. Man kan kritta dem så de dör direkt. Ja. Kritta de här kossarna. Okej. Okay. Ett får. En kossa också. Vi dödar fåret också. Vi behöver ju en hull. Fick ni hull? Nu ska vi se här. Jag fick hull, fick jag. Fick jag en till hull. Vad år så är det gravel? Ha. Men de kan vi inte ta, men... De behöver något bättre än det. Ingen pil har kommit än, va? Pil? Nej. Det tror jag inte. Men vi har fått massa kött. Ja. Men vi är inte så jävla nära heller. Det finns kossor som står uppe på kanten. Är det här gummi? Fast vi är inte vid något fönster. Än alltså. Nej. Års i luften. Okej, ska vi testa? Är där uppe är det någon? Är det? En ko. Ja, det är kossor. Kanske är så här kossstad liksom. Ja, kossorna som själva är klart. Vad gör du nu, Evelyn? Jag står och väntar på att mitt liv ska fyllas så att jag kan gå härifrån. För jag har en sån där blå creeper utanför mitt hus så jag kan inte gå någonstans. Ja. Han bara står och tittar på mig. Okej, vi bygger dit. Ja, vänta. Jag har lite sten här. Här, jag har... Ja, du bygger vägen. Okej. Ja. Och jäklar vad mycket år står här. Jag tror det är ganska farligt här stället. Jag tror också. Jag tror att om vi blir skjutna när vi står här, då... Det är inte så bra, tror jag. För då kommer vi ha värsta svårt att fly. Ja, om vi nu ska hugga oss in... Alltså om vi kommer så långt att vi behöver hugga oss in i muren. Så tycker jag vi borde göra det där det finns vatten. Så att vi kan hoppa ner i vattnet direkt. Det är vatten där borta. Ja, jag vet. Så att vi bygger oss över här och sen går vi till vattnet. Eller kan vi kan lika gärna gå upp i berget här liksom. Upp rakt igenom. Ja, det kan vi nog göra. Och då kan vi ta oss över till vattnet där. Det är så här redstone och grejer uppe. Mm. Jäkla mycket år står på det här då. Vad är det ens för år? Appetite, det är det som var helt onödigt. Oh! Men nu var det Oskar. Ja. Nu var det Oskar, nu var det inte en explosion. Fy fan, Oskar du ser? Ja. Ja, jag smällde en creeper precis. Gjorde du? Mm. Men kanske ja, det var en sån där lightning creeper. Ha. Men då kanske var det, för det åskar ju och regnar inte liksom. Nej, det är sant. Vad är Mad Pack? Det är helt enkelt Feed Beast, fast ska vara ännu värre. Så vi testar detta nu istället och förhoppningsvis, jag menar, antagligen kommer den här